pågår matchen till, men jag vågar mig på. Kan inte låta bli. Förut var det Rebecca och Fiona. Nu är det Rebecca och Johanna. Hur känns det? Nej, det känns bra. Ja. Johanna, har du hittat din bästa dubbelpartner? Absolut. Som Sofia tänkte säga. Hon heter Rebecca. Bra att vi klargjorde det. Som Rebecca spelar idag så var det jättekul naturligtvis. Så kan vi hålla den här nivån tillsammans under resten av veckan så kommer det bli ett kul avslut. Det är din första VTA-tävling, Rebecca. Hur kan du se så otroligt avslappnad, cool och aggressiv ut på plan? Ja, jag har ju spelat här. Det är ju fjärde året tror jag. Hemmabana. Ja, precis. Nej, men nu börjar man ju komma in lite i det och det är ju erfarenhet också. Såklart. Så att nu känns det ju bra och det är ju kul att det är så många som kommer och tittar när vi spelar också. Så att det hjälper ju oerhört mycket. Publikstödet var tydligt idag och semin kommer ju bli ännu bättre såklart. Det här sprider sig ju. Känns det som en liten revansch för den snöpliga förlusten i singel att du och Rebecca sopar banan idag? Ja, nej, men det gör det absolut. Det är jättekul för mig och säkerligen för Rebecca också. Jag tror tävlingen också behöver lite svenska framgångar så det kommer publik och det blir lite mer hype. Så att plåster på såret, men självklart så hade jag gärna velat spela singel semi eller singel kvart idag också. Det blir jobbigt på söndag med två finaler. Rebecca, det är ändå ditt första år på riktigt här. Hur känner du det här med publiktryck och sponsorer? Är det bra? Funkar det som en positiv press? Ja, det tycker jag. Det är ju sånt man måste lära sig nu när man börjar spela lite högre tävlingar. Mm. Så att man får ta det positivt. Precis. Det är ju så att man märker både publik och sponsorer har ju varit väldigt fokuserade på svenska framgångar. Ja, nej, men det är jättekul naturligtvis. Och idag tyckte jag det var bra stöd från läktaren och bra tryck. Och vi hoppas ju att vi kan fylla hela den här stadion så att det blir lite repris från förra året naturligtvis. På lördag och söndag lär det ju finnas goda möjligheter. Bra väder och svenskor i förhoppningsvis både semi och final. Hur ser närmaste framtiden ut för dig, Rebecca? Efter det här så kommer jag nog spela väldigt många tävlingar i rad och då har jag haft ett skadeuppehåll så att då kommer jag köra på några veckor. Verkar som du håller rätt bra. Du har kommit igång efter skadorna. Ja, nu känns det bra så att det är kul att vara tillbaka. Toppen. Vi önskar er all lycka till både på lördag och söndag. Och ni vet vad jag sagt, prischecken är er. Jag har den redo. Tack.